ska jag dela ut. Ja, du ska bli reklamflicka, morsan. Mm. Då vill jag ha uniform som jag hade på posten. Vadå uniform? Sitta vad vacker jag var. Vad är det där för någonting? Det är inte du. Jo, det är vi. Det är tjejerna på posten. Vi hade såna där uniformer. Det är flygvärdinnor på en flygplatstrappa. Nej, det är inte alls det. Det är det. Du ser väl att det är på posten. Var är du någonstans då? Jag är här. Det där är inte du. Längst fram. Känner du väl igen, mamsi? Nej, det saknas 108 kilo ganska exakt. Ska jag dela ut reklam åt, eller? Ja, det är det här som gäller nu. Men du ska ha uniform. Ja, du ska få jävla uniform. Jaha, var det någon som behövde en reklaminställare för din? Kolla, kanon, morsan. Det blir skitbra. Vad duktig du är på att styla med. Ja, du är jävligt tjusig nu, morsan. Ja, jag måste ha säkerhetsvakter. Kom nu då!